Ja, och jag kan siffrorna. Vad vet du då? Ja. Ja, jag vet inte vad det kan. Ja, där kan siffrorna. Ja, ready? Ja. Det är ja, alla. Ja. Jag har kvar. Nej, jag har inte sett. Jag har inte sett. Vänta, vänta. Vänta, vänta. Kom. Ja. Jag har sett saker. Nej, ni börjar. Nu vet jag. Vad är det? Ah, jag tar det. Jag tar det. Jag tar det. Ah, jag tar det. Nej, jag har inte. Nej, 5. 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